slags eller du? Hörs, var är du ifrån och var bor du? Vad gör du ute på krogen idag? Ärligt talat, men vad fan tror du? Jag är inte någon vanlig människa, för du ser mig som ett objekt när du hälsar på mig. Och jag säger som Adam Tensta, ser det ut som jag säljer droger? Jag känner igen din attityd, för den gången jag blev nedslagen på Avenyn. Och nazister jag lyckades fly till sist, men polisen och många inte bryr sig ett piss. Ironiskt att den där nazisten ställer samma frågor som du gör nu. Och båda på grund av mitt utländska påbrå, och på grund av att jag ser ut som Mistah. Kan du inte se att vi är lika? Säg Mistah. Vi är ju samma kött och blod. Samma kött, samma blod. Kan du inte se att vi är lika? Och skillnaden är lite, måste likheten vara stor. Välkommen till landet där vi bor. Här har vi järnmos och skrivet ord. Här har vi fritro, men när vi bygger en kyrka till en annan tro, då börjar svenska tappa mod. Det börjar med oro, som växer oro till NDOSD. Och sen blir det mordhot, och sen fängelse. Om du är svensk, men är du utländsk, blir du sparkad ur ditt hem. Och vi lever på rykten om att det är tryggt och att leva i Sverige är fritt. Men vi skiljer på ditten och datten, vissa lever på dricks, vissa sitter vid makten. Så igen, alla välkomna hit till landet som adopterat American Dream. Men den drömmen går över så snabbt nu när lönen blir satt efter ditt kön och ditt namn som Mistah. Hur mår du? Jag hör rykten om att du har hus och fru, men även att du ljuger och super nu för tiden. Att familjen lika nu tillblivit, men ändå jobbar du dagen och dagen för barnens kramdjur och dagis och radhus. Och bedriver dina vanliga lagliga vanor på daglig bas. Men nu ska du lyssna på vad jag berättar för dig. Jag har sett att du ibland tittar snett på mig, tänker att jag lever helt ansvarslöst, att allt jag gör är slappt och skönt. Men sen när du är sliter hårt, lever snart för att få leva så som en drömbild. Och fastän det kan vara svårt, så står jag önskar att du